och välkomna till en väldigt rolig video. Idag ska vi nämligen öppna hela Kaja Cosmetics adventskalender för 2024. Och jag hoppas att ni är lika taggade som jag är. Alltså den är helt sjukt fin i år. Alltså på nivå, det här är kanske den finaste utseendemässigt på hela den här säsongen, i alla fall i topp liksom. Och jag tycker att det ska bli så himla kul. I den här videon så ska vi öppna hela innehållet från Kaja Cosmetics. Och ni vet ju att öppna adventskalendrar, det är min grej. Och jag är så taggad att äntligen få komma till Kajas. Jag köpte den här när den lanserades igår. Vad är det för dag idag? Igår släpptes den. Och jag har givetvis, som jag ser här i videon, köpt en till er att vinna i den här videon. Jag har köpt den här själv, jag har köpt vinsten till er själva. Och det enda ni behöver göra för att tävla står ner i min beskrivning. Den här tävlingen som är här är bara för YouTube liksom. Men jag kan också berätta för er att jag har köpt några till. Jag kommer idag också att tävla ut 2 stycken Kaja Cosmetics adventskalendrar på min Instagram för mina Instagram-följare. Så ni vill inte missa det. Det kan vara så att jag köpte 5. Alltså, jag vet inte vad som hände, men jag köpte 5. Och den andra sista kommer jag också att tävla ut lite senare under adventskalendersäsongen. Nu ska vi inte chatta mer om det. Jag länkar även Instagram-tävlingen här nedanför. Men det är alltså 2 olika vinster. Alltså, det är 2 vinnare på Instagram, 1 här på YouTube. Och jag vill bara säga det för att det har varit en väldigt, väldigt stor diskussion om det här i år. Både från mitt håll och från andra. Jag får inte PR från Kaja. Jag kan inte svara på varför jag inte får PR från Kaja. Jag tycker att det uppriktigt sagt är skitkonstigt att jag inte får adventskalendern i PR. Att jag inte är på Kajas PR-lista gör inte mig så mycket. Det är fine, alla har olika strategier i sitt liksom så och så. Men att jag inte får adventskalendern tycker jag är pinsamt. Och jag tycker också att det är genomskinligt från Kajas sida att jag inte får en. Alltså miljontals visningar senare, ja men ni fattar. Och jag förstår också att deras marknadsföringsstrategi står inte och faller på mig. Den här adventskalendern är redan slutsåld. De behöver inte ha min recension positiv eller negativ. Däremot så tycker jag att det är jävligt genomskinligt att de inte liksom kan ta kritik när de inte kan skicka såna här grejer. De har fått strålande recensioner av mig på många videor i många år. Och bara för att de emellanåt får en nyanserad bild med lite kritik, så kan man tydligen inte skicka. Och du vet att det stör mig, det kommer alltid att störa mig. Och en del människor får kalla mig entitled för det. Och en del människor kommer att hålla med mig. Oavsett så är jag sjukt taggad. Jag gillar väldigt, väldigt mycket produkter från Kaja. Jag ogillar också en del produkter från Kaja, helt klart. Men det är en klar majoritet med produkter som jag skulle rekommendera framför att inte göra det. Okej, nu tjatar vi inte mer om det. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Jag öppnar massor av adventskalendrar resten av året. Jag gör skönhetscontent, jag vloggar. Jag är en rolig prick, nästan alltid. Så titta på det, nu öppnar vi den här. Alltså den är så fin, det är en liten spegel här. Jag hoppas att den här står bra så att ni får se mitt tak där borta istället. Det är så fina små påsar. Åh, vad är det här? Ah, det låter mjukt. Det här är necessär, I'm sorry. Och förutom de här som ligger på toppen då, så är det en, vi ska se här. Åh jävlar vad den här var svår att öppna. Den här är ju knök. Nej men gud, den här är så, den här går inte få ut. Alltså ser ni? Oh my god, vänta, jag ska stänga locket lite. Och se om, oj oj oj, om produkterna här i botten bara kan flytta sig lite. Nej men gud, den här går på riktigt, alltså jag tar i allt jag kan. Den här går sönder här nu. Jag blir helt svettig av att inte ens ha öppnat första luckan. Okej, det här är ju inte så väl tänkt. Vad ska jag göra då? Behöver jag slita sönder den, tror ni? Tänk att behöva slita sönder den. Jag vet inte varför jag betalade för den här helvetes kalender för att få upp den. Jag tror jag får slita ut några produkter. Jag kommer inte få ut den här annars. Nej men gud, alltså jag skojar inte ens. Jag överdriver inte ens. Nu! Okej. Herregud. Okej, okej. Den gick bara sönder lite. Den sprack lite i sömmarna. Jättefina vänskar i alla fall. Jag måste stoppa håret bakom öronen för att jag är så exalterad så jag svettar ner mig. Låt oss hoppa in i Kajas adventskalenderöppning. Jag har testat i stort sett allting från Kaja, men den här ska tydligen ha, har jag läppstift överallt nu? Ah, ja, det är ett senare problem. 17 stycken nya produkter. Vi ska se om vi hittar nummer 1. Här är 2:an under i alla fall. Nu kan vi lägga ut lite, och nej, säg inte att det här kommer, nej 24. Här var 2:an. Säg inte att jag kommer behöva leta bland alla dessa, då kommer ni att bli tokiga. 4, 5. De ligger också intryckta så här. Så det är omöjligt att få en bild av vad det är. Lägg av. Alltså jag fattar ju då att när man öppnar adventskalendrar sen, då är det roligt typ att få börja dagen med att
letar fram sin lilla pung. Jag kan säga att det är jävligt fina pungar den här. Ska se här. Oj, oj, oj. Sex. Oh my goodness. Jag kommer inte hitta. Ja, mamma stad, bilen går bra. Här är lucka nummer ett. Snyggt. Okej, vi börjar lucka nummer ett i Kajas adventskalender 2024. Zing! Okej, i första luckan så har vi en mascara och det är deras Irresistible mascara. Vad fan är det? Åh herregud, jag skulle haft en sån här pincett eller något att öppna med, men det har inte jag. Så jag får tyvärr slita upp den här kartongen lite. Så att jag får ut den och ser hur den ser ut. Det här är något helt nytt, eller? Jag tror att det här är något helt nytt. Det här är alltså, den heter Irresistible mascara. Det står ingenting på den om det ska vara en volymmascara eller, jo här kanske. The Irresistible mascara provides a scandalous och seductive look. Det är ju inte ett jävla dritt information. Det står dock att den har serum i sig. Så det här tror jag är en ganska tung mascara. Spännande, den där ska vi ju spara för vi måste ju testa och se en ny mascara. Jag hade ju tvåan här. Hade jag inte det? Jo då. Vi går vidare i lucka nummer två. Herregud, jag är redan helt svettig alltså. Det var jobbigt att bara öppna luckan. Det går bra nu. I lucka nummer två så har vi Sweet Swirl Blush Stick. Sweet Swirl är också en ny färg, eller? Vet ni vad? Jag måste bara pausa en sekund och gå och hämta en liten pincett. Ge mig en sekund. Okej, okay, I am back. Det här är alltså Sweet Swirl. Jag hämtade min sån här lilla, vad heter det? Ja, oh, pincett är det inte. Det är en spatel, är det? Sweet Swirl. Det känns som en ny färg också. Åh, vilken jättefin rosig färg. Jag kan inte svara på om det är 17 nya produkter och att de här kommer finnas permanent eller om de bara är för kalendern. Jag kan inte svara på sådana saker, men oavsett så, jättefin blushfärg. Jag gillar formulan på blushsticken, jag tycker de är fina. Lätt att jobba med. Ja, nothing special. Då ska vi fortsätta gräva här då. Efter lucka nummer tre. Jajamän, den var inte långt efter hörni. Det gör mig glad. I lucka nummer tre så har vi Kajas That Dewy Look Eye Gloss. Definitivt ny produkt. Eye Gloss är ju typ ett läppglans, men det är för ögonen. Personligen, I'm not a fan. Det är alltså egentligen, herregud, ja, det ser också ut som ett, alltså ett, oh, det är den här typen av applikator. Magasin är inte as big fan av dem. Det är ganska, alltså, du vet, jag gillar ju typ så här Charlotte Tilbury och sånt som alla andra. Men förpackningen, alltså jag älskar inte att alla märken släpper i hela världen. Den här ska vi ju definitivt testa. Jag tänker att vi får göra någon liten TikTok short reel, något kort format och testa innehållet på de nya produkterna. Men ett eye gloss är alltså en produkt som ser ut som ett läppglans som du har runt ögonen för att få den här wet look. Alltså, spontana tanken är att de flesta vanliga människor inte kommer att använda det. Men jag kan ju ha fel såklart, jag tror bara att det är en lite tråkig produkt. Jag brukar dock säga att har man ett eye gloss, här är nummer 5, då kan man ju, jag tyckte att jag såg 4 innan, jajamän, då kan man ju använda det på läppglansen, eller som ett läppglans. Alltså jag kan inte svara på om den funkar som det, men många går det. Okej, okay, lucka nummer 5, de här pungarna är sjukt fina i den här mörkröda. Vi har 2 stycken produkter här i och det är deras läpppennor och vi har fått dem i färgerna Frozen Berry och Sunset Pink. Också nya färger, eller? Jag har alla läpppennorna från Kaja tror jag. Jag har på mig en idag, det är Pink Blossom, heter den så? Den är svinfin. Den här heter i alla fall Frozen Berry och Pink Sunset. Jag hoppas ju att såna här färger, alltså om de släpper några riktigt bra färger, att de blir permanenta sen. Jag vet inte riktigt hur de tänker. Men när saker är lite för bra, läpphänder är ju en sån sak som folk går igenom också. Det är en som är i alla fall lite mörkare och en som är lite ljusare. Ska vi ta en liten swatcheroo eller? Det ska vi se här utan att jag ska kladda ner hela mig, jag gör nog här uppe på armen. Ja, en lite mörkare och en lite ljusare. Den mörkare av de två som heter, oj nu satte jag på fel lock. Vad hette du då min vän? Och nej, står det inte. Jo, Frozen Berry som är här, den kommer vara så jävla populär i höst. Jättefin färg. Okej, okay, okej. Okay. 2 läpphänder i en och samma lilla pung, det gillar vi. Och också välbehövligt i en så här dyr kalender tycker jag. För det är ju verkligen en av de dyrare. Hittills har vi bara smink. Jag gillar ju när det är lite mixat i kalendrarna. Typ så att det inte bara så här allt smink kommer, utan det är så här en smink, en hudvård, en hårvård. För jag är helt övertygad om, nu när Kaja har breddat sitt sortiment så himla mycket, att det kommer lite av alla kategorier.
Och här har vi nog första. Det här är SOS Rescue Glowing Oil Mist. Det här är faktiskt det, alltså hudvården från Kaja är inte min favorit. Jag tycker inte om allting. Den senaste serien som de släppte, som heter typ Sensitive, den vita, har jag tyckt om och använt ganska mycket. Men jag, generellt så är hudvården inte för mig. Jag har fulla videor på de allra flesta av Kajas släpp här på min YouTube-kanal. Men den här gillar jag faktiskt väldigt lite. Det här är inte en dålig produkt, men det är en biofasprodukt som är ganska oljig. Och den har Blue Tansy Oil i sig och niacinamid. Och den är inte dålig, det är bara det att om du använder den här i liksom kombination med smink så kommer det att bli en oily mess. Vilket jag tycker är synd. Det finns många sån här olje biofasade mistar som inte gör det. Men det blir liksom en oily mess även på mig som är jättetorr. Men det är en fin produkt, det är bara den är inte för mig och jag... Nej fan, det är inte en fin produkt. Jag vill säga att det är en av de produkterna som gör det den ska. Alltså den säger vad den ska göra och den gör det, men... It's not for me. Fuck it. It is not for me. Här har vi lucka nummer 6. Den är jättestor. En borste. Det har inte Kaja alls. Gud, det är mycket nyheter i den här. Nu blir jag mer ledsen att det var få som fick köpa den här. Åh. En väldigt klassisk paddle brush. Jag är så jävla svettig nu så jag borstar bara ut lockarna jag hade i håret. Men. Åh. Alltså ni ska bara veta hur varmt det är framför de här klibbiga lamporna alltså. Okej, en paddle brush, roligt. Alltså jag vet inte. Ska det vara en utfyllnadsprodukt så är det väl bra att det är en hårborste tänker jag. Många kommer ju älska en Kaja hårborste liksom. Jag har bara ingen åsikt, jag har aldrig testat. I don't know. Låt oss se, a chain. Här är 9, den ska vi ju snart ha. 7. Okej, är det 7 vi var på eller? 6 var det, ja då så. Då ska vi hitta 8 däremellan sen. I lucka nummer 7 så är det Kajas Care Soufflé Hair Mask. Av hårvården så tycker jag att det här är en av de bästa produkterna från Kaja. Det här är en jättetrevlig hårmask tycker jag. Jag har ganska fint hår, alltså mina hårstrån är väldigt tunna. Jag har ganska många av dem men de är ganska tunna. Och mycket hårmasker blir alldeles för tunga för mig. Den här luktar skitgott. Mm. Ja, den här luktar verkligen så otroligt jävla gott och den är jättetrevlig på mitt väldigt så här fina. Jag vet inte vad hårtypen kallas riktigt. Skandinaviskt hår kanske är, I don't fucking know. Men jättetrevlig hårmask. Kul, kul, kul. Åh, oh, det är varmt. Här är 10:an, den ska vi ju snart ta. 15 var necessären, det kunde jag ju känna från långa vägar. 12, 16, 22. 20. Alltså jag förstår att de måste pussla för att få plats med alla här. 8. Men ibland så blir jag bara så här, helvete, lägg dem i ordning. Ska det vara så jävla svårt? I lucka nummer 8 så har vi The Perfect Prime Perfecting Primer. Och vi har fått den här i vilken färg? The Perfect Prime kom när den lanserades i 2 färger. Jag tror fortfarande att det är det som gäller. En light medium. Nej men, det här är inte den. Heter inte den det? Vad heter? Det här är också en ny primer eller? Men The Perfect Prime, den här är helt ny, vad gör du då? Jag trodde att det var den fyrkantiga primern. Vad heter den? Nej, den heter någonting med Stage eller... skitsamma, den lystgivaren tänkte jag, glöm det. Det här är en vattenbaserad primer, water infused till och med. Som glider effortless på huden. Ska hjälpa till med hjälpet av niacinamid att minimera porer. Jämna ut hudtonen och liknande. Det här är alltså en oj jävla var. Nej, Perfect Prime. Åh, den här brukade vara i en burk. Eller hur? Är det här samma? Den här brukade komma i en burk, det är första. Den känns dock inte likadan. Jag måste kolla sen exakt om den finns kvar eller inte. Men den primern som de släppte i burkan, ni vet. Katastrof, det är det värsta kan jag släppt ut. Nej, det är det inte, men då, jag fattar inte hur den funkar för någon. Undrar om det är den jag tänker på. Oavsett, den där ska vi hårdtesta lite mer. Jag tycker inte, upplever inte att den kändes så här heller. Men de kanske behövt göra om formulan lite också för att få den i den här typen av förpackningen. We shall see. Jag ska undersöka and I will get back to you. Vi kommer definitivt att komma runt till de här produkterna igen väldigt snart och testa allting som är nytt. Så glöm inte bort att lämna en kommentar också förutom tävlingen där ni berättar vilka produkter ni vill se allra först. Så jag kanske antingen några reels, TikToks, shorts eller så gör jag bara en samlad alltihop liksom.
I lucka nummer 9 så har vi Kajas Christmas Edition Silk Sensation Body Butter. Det här är deras body butter då, men det är alltså en juldoft tissar jag på den här. Jag älskar att smörja mig, och den gula body butter som de har är hela det släppet där de släppte L'Essoir Lumière body lotionen och det hår UV-grejen. Fantastiskt jävla genialt släpp. Älskar det body butter. Jag har köpt den flera gånger. Jag känner ingenting, men den är plomberad. Christmas edition. Åh jävlar vad gott det luktade. Det luktade inte så juligt. Jag förväntade mig så karamell eller så. Inte karamell kanske, men typ så. Kanel, kardemumma, skog. Oj jävlar vad doftar den. Smooth as silk. Alltså en supertrevlig formula. Känns som samma formula som den gula. Men det står inte vad den ska dofta, men den doftar sjukt gott. Men inte alls juligt i min mening. Okej, jag får lägga tillbaka den här lilla plastgrejen bara för att jag kan inte ha den clipping här på bordet. Men den här ska gumman smörja som jag älskar att smörja både händer och kroppen. Så alla sådana produkter, I really like a lot. Okej, vad var det där då? Var det 9? Nu kommer jag på gud nu är jag så himla klibbig. Bara torka av mig här med, aj, jag slår in min nagel på mitt ben. Här är det 2 produkter den här också, det är lucka nummer 10. Det är, ja du, pennor, ögonpennor. Jag gissar att det är det. Ja, eyeshadow pencil i Icy Champagne och Snow Spice. Förra året så fick vi, eller var det förra året? Nej, det var inte vit förra året kalendern ju. Då var det nog året innan. Då fick vi några ögonskuggspennor. Och jävlar, jag använde dem tills de var slut. Alltså de var så bra. Det här är definitivt inte exakt samma i alla fall, för att det är annan förpackning och så. Oj, vilken fin färg. Vi swatchar lite till. Jag har lite tid och oj. Oj, oj, oj. Jag vet inte hur mycket ni ser därifrån, men vi får göra en video. Okej, och champagne såklart. Oj, oj, oj. Jättefina. Kändes jättekrämiga. Jag vet inte om ni ser så mycket. De här lamporna är inte gjorda för att komma nära och sådär. Men, aha. Jätte, jättefin. Den här, de här får vi ju testa. Snow. Jag ska bara lägga dem i rätt kartong så jag har koll på vad det är för någonting. Jättekul. 21, 18, 15. Här är 12. Den ska vi strax ta. Eller var vi på 12? Nej, 10. Vi ska ha 11 först. Vi ska ha 11 först. Och jag letar vidare. 14, 16, 18, 19, 32. Här då. 11. 17. Här är 11. Jag ser en liten 11-lapp. Herregud. Okej, lucka nummer 11 i Kajas kalender. Vi är snart halvvägs. The Glow Oil. Jag har sagt det förut. Jag har sagt det igen. De enda jävla människorna som åker på semester 100 gånger om året på vinterhalvåret, de har redan en glow oil. Eller liksom en lysterprodukt. Det är inte en typ av produkt som jag vill ha vid vinter. Alltså förlåt mig, jag har ju fan polotröja på mig fram till maj liksom. Men det här är i alla fall the glow oil. Den är helt ny body shimmer oil med avocado oil och vitamin E. Jag bara testar allt det. Jag bara, oj vad gott den luktar. Väldigt tunn olja. Väldigt det här slippet som avokadoolja olja har. Åh, luktar jättegott. Inte kokosigt som många såna här gör. Något annat. Jättegott. Okej, ändå rolig produkt. Det säger jag varje gång. Jag tror att många tycker om en skimmerprodukt och så till kroppen. Jag bara, just när det kommer till adventskalendrar, du vet, ha med dem i vilka boxar och vilket kit och vilket ni nu vill. Men just i en adventskalender, förlåt men vi är we are in Sweden. Nu säljs väl i och för sig Kaja till många fler länder än Sweden, men det är bara, ja, fin fullstorlek produkt, absolut. Bara lite off. Och det är många som har haft det. Jag tror att, nu kommer lite spoiler för öronen om du vill höra spoiler på någonting. Hiccup hade en glow-produkt. Någon mer hade en glow-produkt. Jag vill bara så här, give me another full size, please. Okej, lucka nummer 12. Vi fortsätter. Det här är SOS Rescue Balm. Det här är ett sånt här balm, ni vet, som är typ som ett läppbalsam. Blandat med, du vet, du kan ha det på eksem, du kan ha det på små sår, du kan ha det liksom på typ allt. Och det är sånt där ganska tjockt vaselinig produkt. Den här är bra, inget fel på den liksom. Lite tråkig produkt, men trevlig som läppbalsam kan jag säga. Var det där 14? För då är vi på 15 nu och det här är en necessär. Det sa jag ju direkt ju. När jag öppnar den här, den är svart, otippat.
kaja som brukar vara så färgglatt och pampigt liksom. Det är en lack, en svart lacknecessär. Jag hade ju hellre sett att necessären var i den här färgen. Ja, det är bara ett svart hål. Svart hål, förstår ni? Ja, en necessär. Också en sån här grej som många har i sina kalendrar. Lite tråkigt, men också... Okej, är ni med? Jajamän, bra att ni är med. 16 är vi på, eller? 16! Jag har säkert tappat någon på vägen, det känns definitivt inte som att jag har gjort rätt. Det här är en parfym. Nej, jag bara skojar. Oh! Silk Elixir Length Serum. Det här är alltså ett hårserum för att få längre hår. Den har bland annat hyaluronic acid och lactic acid. Så det här är en milt exfolierande produkt som du ska ha i hårbotten, gissar jag, eller? För att håret växer ju från hårbotten och inte från botten liksom. Det här är inte samma som vi har fått innan, eller? Vi fick ju ett hårserum förra året som gick viralt för att folk öppnade dem. Och det var typ så mögel i! Men det var ju såklart inte mögel, utan det blir ju en del beläggningar i vissa produkter som behöver skakas liksom. Leave dry hair in the past. This hair serum leaves your hair feeling hydrated. Nej, det här ska nog inte vara i botten, utan det ska göra håret mjukare och ge shine till håret. Så det verkar inte vara ett skalpserum. Jag är också typ såhär, men varför heter det length serum då? Alltså förlåt, det här håret är redan dött. Håret växer härifrån. Jag fattar inte det. Och det är inte bara kaja alltså, det är en allmän grej inom hårvård. Jag inte fattar. Okej, helt okej, rolig lucka. Men alltså... Ja, jag vet inte. Yeah. Alltså, det är inte dåligt. Hittills nu när vi är ungefär på halvvägs. Det är en jävligt nice mix, det är bara fullstorlekar. Det är grymma produkter. Det är bara det att det är en del produkter som inte kliar hos mig alls. Hårborsten, necessären, de här SOS-produkterna. Alltså de kliar liksom inte hos mig. Body oilen. Men det är ju säkert jättemycket preferens. Många av er kommer säkert sitta där på andra sidan och bara woho, gud vad rolig kalender. Det här är nog ögonskugga. Det är ju inte Kaja så bra på. Sorry. 16. Vi kör 17. Eller är det ögonskugga? Kom igen, ett skimrigt. Snäll, be till gudarna. Det skimriga som de släppte med MTV-kollektionen. Chef's kiss. Så jävla fint. Snälla en sån. No. Oh no. Alltså jag fattar inte. Nu kommer jag låta som en negativ jävla bitch alltså. Men... är det någonting som Kaja inte kan och jag förstår inte, så är det ögonskuggor. Det här är i och för sig den skimriga och den är ändå finast, men det här är Disco Fever. Den skimriga, de släppte ju en hög sån här sexpans paletter. Och de är bra. Eller de är okej. Inte mer än så. Och jag fattar bara inte att ett företag som, ett miljonföretag som Kaja, släpper så dåliga ögonskuggor. Jag fattar ingenting. Den enda riktigt bra ögonskuggsprodukten de har släppt är den MTV-kollektionen. De skimrarna är sinnessjukt fina. Om den fortfarande finns att köpa så borde ni köpa dem. De är så fina. Men de här... tråkigt! 18 är vi på, eller? Här är något stort. Hår då, gissar jag. Ah, Fresh Start Detox Shampoo med charcoal och niacinamid. Jag har nog faktiskt inte testat den här, jag tröttnade lite på Kajas hår content för att jag är inte så duktig på hår. Eller liksom så, alltså jag kan väl locka håret som en annan liksom. Men jag tröttnade liksom lite på deras släpp när det kom till det, för jag visste inte riktigt hur jag skulle recensera det åt det, så det liksom brann ur. Jag tror kanske att jag har köpt den här, att den ligger hemma, men oh, det är typ grönt. Åh, luktar jättegott. Inte alls kajakola tycker jag. Det är säkert inte grönt, det ser nog bara ut i det här ljuset. Det är säkert svart eftersom det är charcoal i sig. Jag kan tänka mig att testa. Jag använder ett djuprengörande eller ett så kallat detox-shampoo väldigt, väldigt ofta. Eller alltså så ofta som man ska göra det. Och så jag kan tänka mig att testa den nu när jag har den. Alltså som sagt, nej, nu slängde jag iväg min fucking lilla pinsett. Tänkte säga, det är inte en pinsett. Var hamnade du då? Åh, framför kameran, nu river jag väl ner också. Jag har ju en sån här liten jävla, ja, ni fattar. Åh, varmt. Okej, tjatigt nog. Lucka nummer 19. Vad beger sig, eller vad händer där i liksom? Det ska vi ta reda på nu. Den här går inte att dra ut, Jora. Vad är det då? That Do We Look Sheet Mask. Och vi har fått ett helt kit. De här tycker jag, av hudvården så
så tycker jag också att det här är ett bra, en bra produkt. Det är ingenting spektakulärt, men de är absolut bra. Och det är alltså 5 stycken såna här sheet mask. Och jag vet inte riktigt vilka jag har testat, vilka jag tycker allra bäst om, för nu är det ett tag sedan jag testade. Men så jag kan inte svara på om det här är liksom en extra bra eller inte. Men generellt, deras sheet masks tycker jag om. Och det här är med tranexamic acid och niacinamid. Så det är väldigt balanserande, och du kommer också få väldigt mycket lyster utav den. Jag älskar att det är ett 5-pack i den. Jag ska bara flytta upp den här så jag kan stänga igen låda. Åh nej, kolla, den har blivit väldigt fult nu efter att jag började använda våld. So sad, åh nej! Vi hoppade över 13 innan. Åh jävlar, nu sitter någon där hemma och svär åt mig. Margareta, för helvete, 13. Och 14! Vad fan öppnade jag? 18. Jag sa att jag inte skulle hålla koll på det. Det spelar väl egentligen i och för sig inte så jättestor roll, men I am sorry nonetheless. Okej, okay, då kör vi 13 och 14 som vi inte fick någon uppmärksamhet tidigare då. Så får vi se. I 13 så är det ett Coco Couture Lip Balm. Vet ni vad jag tror att det här är? De släppte en limiterad kollektion. En vit. Jag kommer inte ihåg vad det var. Jag tror det kanske var en collab med någon influencer eller något. Det var inte så stort här i Sverige, för de sålde slut på en kvart och sen har aldrig någon pratat om dem igen. Och det är färgade läppbalsam. Och den vita har jag använt till dött. De är så fina. Ja, det är det. Ah, så det här är ett färgat läppbalsam typ som ger jättefin lyster. Den här ska jag definitivt behålla. Jag tror inte jag kommer behålla alla Kaja-produkter här som är nya för mig. Tror jag. Ah, jättekul. Ah, vad det kliar här nu. Det känns som att det har kommit in 50 lager damm här i liksom. Okej, okay, 14 då, som vi också skippade förut. Där i så är det That Dewy Look Serum. Och det är ju då deras alltså lystergivande eller galansgivande serum. Och ja, alltså jag tror att många kommer att tycka om det. Jag är ju inte generellt a dewy dream serum for a glowy look with hydrating or protective qualities. De har väldigt mycket niacinamid i sina produkter, och det är väldigt populärt. Och min hud älskar inte överdrivet niacinamid. Men det är i alla fall That Dewy Look, och jag kan tänka mig att den är kanon. Men inte, jag vet inte, det intresserar mig inte så mycket här om jag ska vara helt ärlig. Alltså jag tycker typ att det är, de har verkligen gjort något annorlunda mot tidigare år. Jag har för mig att jag verkligen var taggad på varje lucka förra året. Jag vet inte om det betyder att jag bara tröttat på Kaja. Att det liksom helt enkelt inte kittlar mig längre. Eller om det betyder bara, du vet, alltså jag har ju varit fett bitter. Jag förstår inte varför jag inte har fått en kalender i god tid när alla andra influencers fick det för flera veckor sedan. Det är bitterhet nummer ett. Och jag vet inte om den sitter i. Och alltså det får man ju jobba med på sig själv liksom. Det är ju inte Kajas problem. Jag bara, jag kan inte svara på vad det är som gör att jag inte är så taggad. Eller om den helt enkelt bara inte är lika bra som den har varit tidigare år. Och jag tror kanske att det är den sista. Jag måste typ, tror jag, efter den här videon gå och titta på, där är 24 i alla fall, 20, 21, 19 letar vi efter, eller? Vilken var vi på? Nej, jag kanske redan hade öppnat innan, gud, det är ingen ordning på mig då. Jag har 20, 21, 22, 23 och 24 här. Då är det väl 20 då? Herregud vad jag hoppar här, här är 20. Nej men så vi får väl se, jag vill jättegärna höra alla era tankar den här, för jag kan redan säga nu att det är ju en fin kalender. Det är bara ingenting speciellt liksom. Förutom förpackningen, dra pipsvängen. I lucka nummer 20 så har vi fått Ice Glaze Gloss. Creamy consistency. I färgen Icy Glaze. Åh, jag hoppas att den här är så här riktigt pearl. Ni vet, när det bara skimrar i hela rummet när man går in. Kom igen. Åh, jag är så svettig så det bara rinner om. Nu ska vi se. Oh, det här är en tub. Det är ju lite billigt. Bara se. Ja, det är ett genomskinligt gloss. Jag förväntar mig något heter så Icy. Det är en adventskalender. Ja men ge mig lite jävla skimmer då. Okej, förlåt. Lucka nummer 21. Lucka nummer 21. I lucka nummer 21 så har vi fått deras Dewy, eller nej, nej, Duo Eye Pencil i Holiday Glam Edition. Vad är det för färg då? Röd och grön eller? Inte i Kajas ögon, det är brunt och brunt. Okay. Vadå Holiday Edition? Vad är det för Holiday Edition med brightningssidan och svartsidan? Nej, jag tappar det. Jag tappar det. Skittråkigt faktiskt.
Nej, jag vet inte. Alltså, en kajalpenna i sig, inte tråkigt, men varför kallar de den Holiday Glam Edition? What is the holiday? It's not giving glam, it's giving svart och beige. I don't know, man. Ja, ja. Lucka nummer 22. Om jag inte fått PR från Kaja hittills så kommer jag ju aldrig få det efter den här jävla videon, för nu har vi ju roastat färdigt. Det här är en parfym. Fick vi inte La Soie förra året? Det här är färgen, jag måste bara gissa. Vi fick ju Le Soie, jag kan inte prata franska, förra året i svenska länder. Hair perfume. Det här är också ny produkt. Det här, jag älskar många av Kajas parfymer. Alltså de är så trevliga. Och den här, i en ny flaska. Jag älskar den här original. Oj. Wow. Luktar jättegott. Vad är det som är skillnaden? Kan någon av alla parfymer, jag älskar parfym. Jag har på riktigt flera hundra. Men, vad är det som gör skillnaden på en hårparfym och en vanlig parfym? Kan jag inte bara använda den här som en vanlig parfym? Åh, jävlar vad gott den doftade då! Den kommer få stanna hos mig och om någon snor den så kommer jag droppkicka dem i pungen. Okej, lucka nummer 23, näst sista luckan i Kajas adventskalender. Det väntade jag på, det var ju roligt att det kom. Vi har fått två stycken penslar, jag älskar att få penslar i kalendrar. Jag tycker att det är jättebra, det är så många som skulle behöva typ utöka sina penselsortiment. Vi har fått F06 och F23. F06 är väl snedskuren, jajamän, i den silvriga förpackningen. Snedskuren, passar perfekt i bronzer, blush. Jag använder sån här idag för att applicera foundation. Jag testade i och för sig nya saker, det är därför jag ser lite take on bacon ut. Vad är 23an då? Nu ringer ingen klocka direkt. Jag tycker inte illa om Kajas penslar, jag tycker faktiskt att de är bra. Bara lite högt prissatta. Det är en sån här, ni vet, under eye setting powder grej eller highlighter eller mindre områden. Trevlig. Very nice, very nice. Nej, vi älskar att få penslar och som sagt i kalendrar. Jag tycker att det är en grej som verkligen borde vara i smink- och kosmetikkalendrar. Och jag kan också säga att Kajas penslar är som sagt jättebra. De är bara lite dyra. Lucka nummer 24. Vi får se om det avslutar med ett bang då. I lucka nummer 24 så har vi någonting helt nytt. Flirty. Det står inte vad det är för något. Flirty, flirty. Oj, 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 oj. Släng inte ner den på marken igen, då blir det tokiga. Flirty, flirty. Alltså förlåt, men det här är också en så billig förpackning. What the fuck, Kaja? Man kan säga vad man vill om Kaja, men de har alltid osatt, tycker jag, så här lyxigt och välplanerade grejer. Den här läppglanstuben, du vet så här, it's not giving luxury direkt, men innehållet, ja, du måste ju vara hella pale alltså. Vi ska se om ni kan få någon fokus om jag håller för mitt ansikte. Det här är alltså typ en, vad står det, Kaja Prism Palette, flirty. Jag vet inte riktigt vad det är, jag gissar att det är någon ny formula som ska komma. Men det här är typ blush. Och de här ger, ni som hänger på TikTok och skönhets-TikTok, de här ger YSLs nya blush. Som har cancelat hela jävla livet. Aja, jag ska inte tala för de här, för att jag applicerar dem på ansiktet. Det står också bara Prisma Palette. Jag bara tänker anta att det är till, ja, highlighter står det. Aha, det är en highlighter och en blush. Vilken utav dem är en highlighter då? I don't know, man. Jag ska inte, don't knock it until you try it. Men där har ni innehållet i Kaja Cosmetics adventskalender 2024. Jag är besviken. Jag kan inte riktigt säga vad det är som gör att jag är besviken. Det är en bra kombination. Vi har hårvård, vi har kroppsvård, vi har en parfym, vi har mycket smink. Hårborsten är en rolig utfyllnad liksom, eller så, som inte är en produkt liksom. Necessären är okej, det är ingen katastrof. Jag tycker generellt att det är ett fint innehåll. Det är bara någonting med innehållet som inte riktigt scratchar my itch. Några saker gör mig lite irriterade. Som typ så, kunde vi inte ha fått något mer spännande än ett genomskinligt läppglans. Eller typ så, Holiday Glam pennan som är svart och beige liksom. Man bara, du har den i ditt vanliga sortiment. Jag vet inte, för mig så känns det som att de har lagt jättemycket tid på kampanj och på kalendern. Men inte lika mycket tid på själva innehållet.
Och det kommer ju bara man ju att bli halshuggen för att man säger. Så alla människor som är Team Kaja kanske kan lämna the chat nu då. Eftersom det finns ingen målgrupp som inte kan ta kritik lika mycket. Vi tycker alla olika. Du behöver inte skicka mordhot det här året, är ni snälla. Tack för att du tittade på dagens video. Glöm inte bort att tävla om ditt eget exemplar. Det är fortfarande en jävligt fin kalender och den är helt slutsåld. Och sen springer ni direkt in när ni har tittat klart nu på min Instagram och tävlar om två stycken till. Okej, okay, deal. Bra! Då syns vi hörni i min nästa kalendervideo. Tack så mycket för att du tittade. Så syns vi som sagt snart. Bye!